Meripelastuskeskus Silja Eurooppa. Meidän Silja Eurooppa, Meripelastuskeskus. Joo, se kyllä näin tässä kaikesta päätellä vaikuttaa siltä, niin kuin se olisi joko kaatunut tai uponnut se Estonia, koska täällä on vaan tavaraa meressä ja mitään kaikuja ei kukaan ole nähnyt meistä vielä. Ja me ollaan nyt tässä paikalla ja varmasti helikopterista näkyy hyvin. Täällä paistaa kuukin välillä paikotella ja tuuli on 25 metriä vähän alle sekunnissa. Joo, meidän tässä Meripelastuskeskus. Onko sieltä Marjalla tai oletteko te nähnyt siellä yhtään ihmisiä vielä toistaiseksi tai pelastuslauttoja? Meidän ei ole yhtään pelastuslauttoja nähty, mutta Marjalla ilmoitti just, että hän laukaisee omia lauttojansa pari. Ja meidän edes Meripelastuskeskus. Selvä, anna tänne raportti, että kun alkaa tulla jotain konkreettisempaa sullekin tietoiselta. Ensimmäinen kopteri Ruotsista lienee siellä noin 10 minuutin kuluttua paikalla. Hyvä, kiitos. Ja sen jälkeen tulee aaltoinen. Melko pian perään, niin 2 kopteria lisää. Siellä on 3 kopteria ja sitten hetken päästä kaiken kaikkiaan. Selvä. Mayday, Silja Europa, Mariella. Ja, Mariella Europa. Jo, hörde du, vi har sjösatt några flottar vi nu här och vi har ser människor i vattnet här. Vi såg åtminstone 4 som låg och flöt runt ett ljus här precis just. Aha, okej. Helikoptrarna är här ungefär om 10 minuter först. Okej, men hur bedömer du? Risken är ju den nu när vi ligger så att säga här inne i... Här att vi kör över en massa människor. Att borde vi kanske gå på sidan om? Ja, eller åtminstone ligga stilla och gå med vinden. Ja, det gör vi ju nu. Vi ligger precis stilla här och driver. Och nu ser jag ett bälte för oss. Ja, jag vet inte. Det är väl svårt att säga vart man skulle köra i så fall. Så att nu tror jag att det är lika bra att du är där i händelsens mitt och driver iväg bara. Okej, och vi har förberett oss här till ta emot människor vi nu här. Vi har hela konferensavdelningen förberedd. Ja, det är bra. Okej. Mayday, Meripelastuskeskus Silja Europa. Mayday, Silja Eurooppa. Joo, nyt Mariella on nähnyt ihmisiä siellä meressäkin jo. Selvä. Ei muuta kuin lauttoja alas ja... Joo, lauttoja on pantu alas ja me ollaan nyt sitten tässä odotellaan, että kaikki laivat on valmiina ottamaan, jos tulee jotain ihmisiä merestä. Selvä, jatketaan. Näin teemme. Mayday, Silja Sinfoni, Silja Europa. Mayday, ja, här är vi på Mariella. Jaha, jo, här är Europa, hej. Det är precis fullt med folk i havet här runt oss nu, här runt ytan och en liten full med vatten med en människa i ser vi. Aha, okej. Och vi lägger ut flottar så mycket vi hinner vi här. Okej, bra. Är de liksom på under vinden av er, från er sätt? Ja. Okej. Vi har stoppat nu här och stoppat propellrarna här så att vi ligger och driver med sidan mot vinden. Okej. Silja Sinfoni, Silja Europa. Ja, Europa är vi. Ja, du hörde vad Mariella sa. Jo, vi håller på att aktivera lite grupper och så här. Vi smyger oss ner efter er här va, så det inte blir alla precis i vägen för varandra. Ja, precis. Kanske det skulle vara bättre om ni skulle söka mera under vinden och liksom gå på andra sidan av Mariella, för det är ju dit som de räcker i alla fall. Okej, vi håller lite babel. Om vi ser henne där framme så kör vi ner och girar runt och försöker komma upp sen där. Va? Ja, just. Mayday, Meripelastuskeskus Silja Europa. Mayday, Silja Eurooppa, Meripelastus. Joo, Mariella just ilmoitti, että siellä on ihan täys ihmisiä meressä joka puolella ja pelastusvene ainakin yksi, joka on täynnä vettä, missä oli vain yksi ihminen. Ja he pistää koko ajan lauttoja lisää sinne veteen. Joo, tämä selvä. Meidän helikopteri ottaa just yhteyttä tossa. Okei. Ja Mariellan paikka tällä hetkellä on 59,23, leveys ja pituus 21,42. Toistatko paikan vielä? Mariellan paikka 59 astetta 23 pohjoista ja
21.42 oli longitude. Selvä. Annetaan tää helikopterille. Helikopteri lähtee sinne päin ja otetaan teidän kannelle ensin. Väkeä evakuoidaan. Okei, meillä on 5 mailia siihen vielä. Selvä. No, katsotaan sillä paikan päällä, että olette johtaja. Joo, ne voi ottaa ihan minkä laivan tahansa, kaikkien helikopterikannat on valmiina. Selvä. Mayday, Silja Europa, Isabella. Isabella Europa. Jo, hörde vart vill du vi ska gå? Ska vi fortsätta så här eller ska vi ta någon annan plats? Varifrån var är du? Vi är på din styrbordssida. Jaha, okej, jo. Nej, jag tror att det är lika bra om du håller dig på den sidan och kommer då närmare hit mot, eller kanske du skulle köra runt Mariella liksom dit på andra sidan. Där kommer ju någon brott från österifrån. All right, ja. Men var försiktig om det är någonting i sjön. Får vi ta det försiktigt. Mayday Isabella Europa. Ja, här är Isabella. Ja, det är ju så att helikoptrarna är på kommande och ja, vi har nog bedömt läget som så att det är inte, vi kan inte lägga ut båtar, att vi är beredda att ta emot bara folk. All right, ja.